Hej! Vi ska ta en titt på vad som finns i Rhinos Starter Deck. Det här är ju då den skurk som man i boxen i The Core Set Marvel Champions rekommenderar att börja med. Och Det finns två nivåer att spela Rhino på. Det finns standard och det finns expert. Och om vi börjar titta på Rhinos character card eller själva storyn här. Vi kan börja på andra sidan. The break in står där. Och uh, här väljer vi vilken nivå vi vill spela på. Det finns alltså då, tre stycken levlar kan man säga. Syns de inte riktigt. <laughs> så. Uh, och vill man spela på standardnivån så spelar man ettan och tvåan. Vill man spela på expertnivån så spelar man tvåan och trean. Så det är väl lämpligast då att börja spela på standardnivån om man är helt nybörjare. Och när man har gjort den setupen så vänder man på kortet. Och då tittar vi på det här kortet. Och Det här är här storyn börjar. Och då står det If this stage is completed the players lose the game. Och så längst upp till vänster så ser vi en sjua och en gubbe. Det betyder att sju stycken Threats per spelare, motståndare, alltså vi som spelar, behöver Reiner få för att vinna. Här nere ser vi noll. Underst betyder att han har noll från början, när spelet börjar. Och plus ett betyder att han får ytterligare ett sånt här Threat på sin Onda plan, sin Scheme, för varje spelare. Varje gång det är hans tur. Första leveln, Rhino ser vi här. Hans scheme är ett, alltså ett poäng eh, får han i, kan han lägga till i sin scheme point, sin onda plan. Om han gör det. Två i attack. Om han attackerar så gör han det med två damage mot oss. Och vad han gör beror på vilken alter ego eller hero form vi är i. Är vi i alter ego form? så gör han alltid en scheme för då jobbar han på sin onda plan. Han attackerar ju till exempel inte Peter Parker då, om det är Spiderman vi spelar, utan han eh, jobbar vidare på att slutföra sin onda plan. Och eh, om vi är i Heroform i eh, Spiderman, om vi tar det som exempel igen, så eh, är vi Spiderman i Heroformen så attackerar han alltid. Och när vi har besegrat då hans eh, Poäng. Det står längst ner här, hitpoints 14. När vi har eh, sänkt honom, honom till noll på den så aktiveras automatiskt eh, level 2 av Rhino. Och som ni ser så har han tre i attackpoint här. Dessutom så finns det en side scheme som ligger antingen någonstans i eh, slänghögen eller någonstans i draghögen som man måste leta upp och aktivera omedelbart när man aktiverar då Level 2. Och eh, nivå 3, när vi eh, aktiverar den, om vi spelar 2an och 3 på expertnivå, då får han Toughness och då får han ett eh, Tough eh, Status Card. Och eh, varje spelare blir Stunned. Alltså måste de attackera en gång för att bli av med sin Stunned eh, status. Vad finns det mer för kort i hans korthög? Då? Gang up. När man, om detta dras och ska aktiveras när hjälten är i sin alter ego-form. Så slänger man det här kortet och drar ett nytt. Är man i sin hjälteform redan, attackerar varje minion och, och då skurken ytterligare en gång. Vi har Enhanced Ivory Horn. Den här äh, lägger man, den attachar man, alltså man äh, lägger, fäster den på Rhino Och vi måste spendera tre resources, alltså aggression resources, som vi ser, den, där knytnävarna på kortet äh, för att bli av med det här kortet. Och vi kan se här att äh, det ger honom plus en i attack så länge han har det här kortet fäst på sig. Stampid Treachery. Och här står vad som händer. I Hjälter Egoform händer ingenting. I Heroform så attackerar han. Och eh, blir vi skadade av den attacken så eh, får man en sån här Stund status på sig som man måste arbeta bort. Hydra Bomber. En minion. Och eh, när den, ja det här blir ju som en extra motståndare. Lite svagare än huvudskurken. Så den här läggs ju ut då och blir kopplad till den spelaren som drar det här kortet. Två i hitpoints. Ett i scream, ett i attack. Och när det läggs upp så får man antingen ta två i skada eller lägga ett eh, extra Threat på, på den onda planen på Main Schemen. Sandman. Två i Scheme och 3 i Attack. Ganska stark minion, får jag säga. Starkare än Ryan själv. Toughness. Denna, denna, spelaren, eller den, denna minionen får ett Toughness-card på sig och har fyra i hitpoints, ganska mycket. I'm tough, A treachery. Ja, det här får Rynotes ett uh, toughness card. Och har han redan det så slänger man detta ett bra och drar ett nytt kort. Explosion. Om bombscare, som är en side scheme, är i, i spel så uh, får man lägga till Uh, X antal uh, skada till hjältarna och uh, de allierade. Där X är den summa av uh, uh, Threats som ligger på BombScare. Advance. Velen. alltså skurken, uh, gör en Scheme en gång till. Shucker, en minion. Samma sak där. En damage eh, för varje eh, hjälte när det här kortet kommer i spel. Ett i skin, två i attack, tre i hitpoints. Här har vi bombscare. Det här är en side som ligger i, i um, Rhinos hög. Man kan välja en annan. Det här är den som rekommenderas från början. Så Side-schemesen kan man byta ut. Under, under spel, eller inte under spelet, utan när man bygger upp eh, motståndarens korthög kort så kan man använda andra side än bombscare. Men den är rekommenderad i alla fall. Och när denna kommer i spel så läggs det automatiskt två threats på den plus ett threat per spelare. Och så länge den här finns i spel så ser ni den här acceler acceleration symbolen. Då betyder det att man lägger ytterligare en. Th ett threat på uh, main schemen, alltså Rhinos scheme, Varje gång det är hans tur. False alarm, treachery. Du får ett confused card på dig. Har du redan det? får du dra ett nytt kort. Assault, treachery. Villen, alltså skurken, attackera dig en gång till om du är i Heroform. Annars får du dra ett nytt. Gör Charge. Det här är ett ganska tufft eh, och hårt kort. Här får Rhino Overkill och det betyder att om jag, om eh, min allierade har en i en en hitpoint kvar och eh, Rhino attackerar mig och min allierade försvarar. försvarar. Då, får, då får Rhino attackera med först och främst sin attack point som kanske är 3 då om vi är i, i fas nummer 2. Plus 3. Som du står här nere. Och dessutom med overkill. Då går den överskjutande skadan som inte dödar min allierade. Det går över på mig. Så, har, så det kan mycket väl göra fem skada på mig. I vanliga fall så tar den allierade all skada oavsett om den bara har en hitpoint kvar så, och, attack, och det är en hård attack så tar den, liksom, sväljer den all skada. Men i detta fallet med det här kortet i spel så äh, går överskjutande skada över på spelaren. Armored Rhinosuit. All skada som äh, till... Skansas Rhino blir lagd på detta kortet istället, så länge Rhino har det här fäst på sig. Upp till fem stycken, sen så slänger man det. Breaking and taken. Här är en side som tillhör Rhinos kort. Och kommer detta i spel så lägger man två eh, screen points på kortet plus en per spelare. Varje gång det är spelarens tur att få ett Encounterkort så får man två stycken istället. I'm tough, har vi tittat på? Hydra Mercenary. Också en minion. Nolly ett i Attack tre hitpoints. Så länge det här finns i spel så kan man inte attackera Rhino. Man måste bli av med den här minionen först. Hard to keep down. Oj, jag kom två kort med. Hard to keep down. När detta kortet kommer i spel så healar Rhino fyra poäng och har han inga poäng att heala så slänger man kortet och drar ett nytt. Crowd control. Detta kortet är en Side Scheme och den får två Side Scheme på sig per spelare som är med att spela. och spelar. Och det som är grejen med den, här står Crisis Icon. Det betyder att vi kan inte eh, rensa några Threats från Rainers eh, egen huvudscheme under plan. Förrän vi har gjort oss av med detta kortet. Så de kommer fortsätta att öka där varje gång det är Rhinos tur, men vi kommer inte kunna motarbeta det. Så här blir det lite bråttom att eh, jobba bort eh, det kortet. Caught of Guard, Treachery. Drar vi detta kortet så måste vi slänga en upgrade eller support som vi kontrollerar. Och eh, det tolkar jag som ett, en upgrade eller support som är utspelad framför, uh, som är aktiv så att säga. Finns det inga så Gains surge Och det sista är Shadow of the Past, treachery Och det är då när detta kortet dyker upp som den här Spiderman Nemesis, som vi såg från början, blandas in och spelas ut i, uh, och kommer i spel helt enkelt. They were right starter deck